Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om Kaja Cosmetics senaste lilla kollektion. Och det är vad jag tror en perfekt kollektion för vintern. Det är hudvård de har släppt den här gången och den är ljusblå. Där har min ljusblåa klänning. Och den heter SOS Rescue. Och jag har alla produkterna här framför mig. De har också släppt två andra saker nyligen som jag bestämde mig för att klicka hem. De har släppt sin blender. Jag kommer inte testa den idag eftersom jag inte kommer sminka mig i den här videon. Men det här är Kaja Cosmetics blender som är lite angled, om man säger. Den ser ut så här alltså. Oh, den känns precis som Kajas vanliga svamp, vilket är fantastiskt. Men jag gillar ju verkligen de här som är lite platta på kanten. Som ni vet är ju min favorit Flares Contour Sponge. Och den är också snedställd sådär. Så den kommer jag testa någonting framöver. Och de har släppt ett litet julkit. Och den ser ut så här, kolla vad söta. Det är två av deras bästsäljare, Senso och La Nuit. Sen har de släppt en helt ny parfym som heter Le Soir. Jag kan inte franska, ni fattar. Och jag ska prata om dem alldeles strax. Men jag vill börja med att säga, jag ska bara sträcka mig här, att som vanligt när jag köper Kaja-grejer så köper jag en av varje till er. Och jag köpte hem hela SOS Rescue-serien till er. Och hur ni vinner den står nere i min beskrivning. Alla regler står där nedanför, det är väldigt väldigt simpla regler. Så att en av er får chansen att vinna hela kollektionen. Kolla mina julnaglar, very Christmassy. Så jag tänkte att vi skulle testa dem här idag. Hudvårdsprodukter går inte att recensera vid en gång. Vi ska bara titta på dem, känna på dem, testa dem och se liksom vad vi tycker liksom initialt. Och sen så kommer jag vet inte riktigt. Jag kommer att samla upp det här någon gång framöver i en så här recenserar all hudvård kan jag ha släppt senaste halvåret eller något sånt där liksom. Men det här är alltså de sex grejerna som de har släppt. Och det som de har släppt då är SOS Rescue Glowing Oil Mist. Och ni vet ju redan att jag kommer älska den här. Alltså du vet, det är min grej. Jag har torr hud och så här års, alltså hörni, när det är så här kallt och blåsigt ute, ni måste barriärstärka er hud så att ni skyddar huden. Det är så himla viktigt. Åh, de är så snygga. Jag älskar ljusblått. Det här är alltså en glowing oil mist med niacinamid och blue tansy oil. Så som ni ser har den en oljedel här, så när man skakar den här då så blir den, ja, då går den ihop helt enkelt. Så det första är som glowing oil mist. Sedan har vi ett SOS Rescue Serum. Den har allantoin, jag har ingen jävla aning om vad det är, och glycerin. Och alltså jag älskar inte Kajas hudvård, det ska jag säga. Jag har recenserat allt de har släppt tidigare. Ni har inte fått recensionen på Bedtime Collectionen, den lila de släppte. Och gud vad kallar de här, jag har precis hämtat ut dem från posten. Eller från Instabox, Budbybox var det till och med. Men alltså hur snygg är inte den här då. Men den kollektionen gillade jag jättemycket, jag har använt den skitmycket. Vi ska se här om den går att scrolla på, men den är så fin, den är så här frostad och går från blått till ljust liksom. Okej, okay. Så ett serum alltså. Och det här ska då vara en krämig emulsion som hjälper till att stärka huden, speciellt nu då när det är kallt ute. Så det är produkt nummer två. Det här är den produkten som jag är mest taggad på och har väldigt stora förhoppningar på. Det är Kaja Cosmetics, Kaja Skin, deras SOS Rescue Eye Cream. Och den här är typ som ett, vad ska man säga, det här tror jag är som en väldigt tjock och härlig ögonkräm. So I'm very excited. Även den här är, gud, de går från lite mörkare blå till lite ljusare. Det är så jävla snyggt. Jag säger det igen, jag har sagt det förut 1000 gånger. Alltså de är så jävla fina. De har lyckats med det estetiska, eller vad man ska säga, alltså det utseendemässigt på sina produkter sjukt bra. De har också släppt en face mask. Det här är SOS Rescue, också med den här då allantoin som inte har någon aning om, och vitamin E. Och det här är alltså en ansiktsmask, en återfuktande sådan skulle jag säga. Åh, så snygg. Och den här ska då givetvis återfukta. Alla de här är ju återfuktande, barriärstärkande produkter. Det är liksom tanken med hela kollektionen. Och jag kan säga det också att jag tror att Bedtime Collection som de släppte tidigare, som är lite mer exfolierande, lite mer nedbrytande på ett bra sätt givetvis, exfolierande och så, att de kommer gå väldigt bra ihop. Men det här är alltså en
Då ska vi se här. Man kan antingen ta bort bara överflödet eller tvätta av med vatten. Jag ska se hur jag testar den. Sedan har de ett SOS Rescue Balm och den här är jag taggad på. Det här är alltså ett tjockare, lite vaselinliknande produkt som ska vara väldigt skyddande. Åh, det är så snygg. Väldigt skyddande typ på läppen och sånt. Den har cheasmör och vitamin E. Och det här är ett balm, så det här är inte en kräm. Ni vet kanske skillnaden vid det här laget. Men den är väldigt, jag måste typ se redan nu. Jag kan inte hålla mig, jag vill se hur tjock den är. Oh, vet du vad, jag tror kanske att jag tar de här som jag tog ut på läpparna. Det här är ju inte bara skitbra på torra fläckar, läppar och sånt, utan jag tror att det är tänkt typ så här även på extremt torra. Ni vet, jag har varit förkyld sedan tidernas begynnelse, känns det som nu, och är väldigt torr så här. Det jag har snutit mig så, jag är övertygad om att den funkar bra. Känns sjukt bra, okej, vi får se. Och det sista som de har släppt i kollektionen är ampuller. Och det är de första ampullerna som Kaja Skin eller Kaja Cosmetics släpper. Det är deras SOS Rescue ampull elixir med hyaluronic acid och sodium PCA. Och det här är en 10 dagars cure treatment. Jag ska se här om jag har en liten sex luring som vi kan få upp den här då. Shit, nej. Det kan du ju fet glömma gräs. Så, andra hållet. Och så drar man ut den. Och det är alltså såna här små ampuller. Och det här är ingenting helt nytt, men väldigt populärt. Här ser ni också att det är en liten öppnare med. Jag vet inte riktigt hur jag ska testa de här. Fundera på om jag kanske ska skippa de här idag och testa de här 10 dagar i mellandagen eller så. Kanske vi kan göra en liten reel eller short eller någonting. Eller båda liksom. Men det är i alla fall 10 stycken gånger 2 milliliter. Och tanken är alltså att man ska använda en varje dag liksom, för att verkligen stärka huden som en kur. Och det är ju extra nice, tänker jag, inför special occasions, bröllop, utomlandsresa, jag vet inte, skidsemestern. Ja, men ni vet så. Så I'm excited. Det är de grejerna som de har släppt då. Men låt oss hoppa tillbaka lite på den här då. De släppte, jag såg ingenting av de här, utan jag såg det här när jag klickade hem de här produkterna både till er och till mig, att de har släppt ett litet parfymkit. Jag har recenserat alla Kaja Cosmetics parfymer på min YouTube-kanal sedan tidigare, men de här är då alltså för det första i minisar. Det är 15 ml va? Är det det? 15 ml, precis, och de är ju, jag älskar den här storleken på parfym, men de har släppt en ny och den ska vi dyka in i här och nu. Jag kommer antagligen inte spara de här två för att jag har ju redan fullstorlekarna på både Sensu och Lanuit. Vill ni se mina recensioner på dem så finns det som sagt en video, jag länkar den i slutet av den här videon. Men så här ser den alltså ut, den heter Le Soir och jag tog fram här på telefonen innan vi började. Den här lilla kitet kostade förut 495 för de här tre, vilket jag tycker är väldigt käckt för tre stycken 15 ml. Och den här då har basnoter av trä, vanilj och bärnsten, allting som jag älskar. Hjärtnoterna är blommig, alltså jasmin, apelsinblomma och sötma. Vad nu sötma är för not, bara det är det. Och toppnoterna är mandarin, rosépeppar och svarta vinbär, eller svart vinbär. Och jag tänkte att jag tar på den här nu. Jag tar ganska mycket så att jag får en bra bild. Och sen ska, och sen ska vi se hur den har växt på mig under tiden som vi gör den här lilla videon. Jag kan säga direkt att den har mycket vanilj. Den påminner mig otroligt mycket om min favoritparfym Olympia. Eller en av mina absoluta favoritparfymer, Olympia från Paco Rabanne. Söt, inte speciellt blommig. Den påminner mig om någon mer, jag kan inte säga vilken det är. Söt, inte speciellt blommig, mycket vanilj, inte speciellt träig eller rökig på mig, men det var ju bara lite trä i basnoten. Det kan vara så att de kommer fram efter en liten stund också, men jag låter den sitta på. Men skitroligt litet kit, jag såg också tyvärr nu när jag hade lagt fram det här att det här lilla kitet är slutsålt, men jag gissar ju att de släpper den här parfymen i kitet och sen kommer de säkert släppa den i fullstorlek lite senare. But I'm very excited about the size. Nu ska vi prata då hudvård. Jag tror att jag bestämmer så att de här ampullerna, det är ju som sagt mer av en behandling. Jag kan ändå inte säga jättemycket eftersom jag har ett annat serum och så att testa. Så jag tänker att vi
let's skip it for now liksom. Utan jag kör den här i en real short, TikTok, allihopa, I don't know. Berätta jättegärna i kommentarsfältet vad ni vill att jag ska göra med den här. Alltså hur ni vill se det. Jag tänker att vi kör en 10 dagars kur och ser hur min hud mår i kombination med mina vanliga hudvårdsprodukter för att verkligen få en bra liten bild av det. Så SOS Rescue ampuller. Men vi har då alltså en mist, ett serum, ögonkräm, mask och Rescue Balmet. Jag kan säga direkt att Rescue Balmet, ljuvlig känns den på läpparna. Jag tror att jag börjar med misten. Tänk att misten är då, som jag har förstått, som ska den också gå bra över smink. Dock vill jag säga det att om du har en oljigare hudtyp eller lite kombohud så kanske inte det är det bästa. Då är det bättre att ha det under makeup och låta det verkligen sjunka in ordentligt. Men den har också då niacinamid i sig. Blue Tansy Oil är ju då den här oljiga delen. Och det ska hjälpa, om inte jag missminner mig, så är Blue Tansy Oil vad heter det? Skydda mot blåljus. Blått ljus. Jag är inte säker på att den här gör det, men jag har för mig att ingrediensen i sig gör det. Vi kan se. Men det är en By Face Oil Mist. Mistarna från Kaja Cosmetics är ju något utav det bästa de har släppt. Och misten är precis lika fin som vanligt. Doftar ganska mycket. Och det gör alla deras mistar. Jag klappar in den här lite grann medan vi pratar om de andra grejerna. Jag har ingenting på mitt ansikte nu. Jag tvättade det innan. Jag har lite produkt kvar i mina bryn. Som jag tänker att jag tvättar av när jag skulle tvätta det på riktigt. Eller vad man ska säga sen. Men jag har tvättat ansiktet innan så jag har ingenting. Den känns bra, jag kan inte säga så mycket om mister, jag kan inte säga så mycket om de här. Det är verkligen bara ett första intryck, men den sticks lite, undrar om det är någonting i den här. Nu vet inte jag om jag hittar på. Du vet så här, det blir lite. Men den är lite, jag blir lite röd av den. Ser ni lite här, brukar inte jag vara röd. Här är min naturliga rodnad och nu är jag lite där här. Men den sticker lite grann. Kan vara för att jag är torr. Älskar inte heller niacinamid. Niacinamid är ju en fantastisk ingrediens som stärker huden och skyddar huden. Otroligt bra ingrediens. Också väldigt bra för någon som har mycket tendenser till akne och så. Så är niacinamid ofta en superhärlig räddning. Men min hud, mina eksem som jag har här på mitt ena vänstra lock här. Eller är det vänster? Ja, det är det. Vänster lock, den gillade inte den här misten. I don't know. I can't say no more. Jag kommer ta på lite mer av det här Rescue Balmet på mina läppar. Jag tror att jag mest använder en sån här på läppar. Eller om jag vill skydda någonting. Till exempel runt ögonbrynen när jag färgar dem. Tänk lite vaselin. Eller till exempel på ställen som mina eksem. Nu ska jag ju köra masken och det. Så att jag gör inte det nu och jag vill testa ögonkrämen. Jag gillar inte den här misten. Den sticker lite i mitt ansikte faktiskt. Ska vi köra. Ska se här vad de, på face masken så står det, this face mask has a creamy gel texture, en krämig gel texture alltså, som har mycket hög procent glycerin för att återfukta huden, ge comfort, återfukta på djupet, hålla den smidig och sådär. Apply a generous amount on your cleansed face and leave it on for 15 minutes. Remove with a soft face cloth or rinse with lukewarm water. Jag tror att det betyder att man inte behöver skölja av den. Utan att man bara kan, frågan är man ska ta reda på det, att man bara, alltså jag älskar ju att använda nattmasker som nattkräm, alltså låta dem sitta över hela natten. Och det, alltså det är det första jag tänker att jag skulle vilja använda den här till. Men frågan är om de tycker att jag ska göra så, jag ska ju givetvis testa den som de vill. Gör så här, står det på hemsidan, väldigt smidigt när det står så. Skölja av med ljummet vatten eller med en mjuk, ren handduk. Jag vet inte. Jag sköljer väl av den då. Då börjar jag med masken så att jag går och sköljer av den. Och sen smörjer vi ansiktet. Så jag kör alltså SOS Rescue Face Mask. Jag önskar att jag hade en liten. Jag gör så här. Åh hej. Jag kan bara dra av allting. Jag brukar inte ha de här små locken kvar i mina produkter. Det är egentligen. Alltså jag tycker bara. Eller jag ska ha nog lite till tror jag. Ta med mitt. Oj vad gelig den är jag. Lite svårt att plocka upp för att den är så gelig. Men jag hade nog ändå, den är väldigt kylande också. Oh, kallt. Jag hade sett att det här skulle vara en fetare mask. När den är så här för, vad heter det? På vintern, vi behöver ofta på vintern mer fett
en hukt liksom. Det är det som vi saknar. Och den här känns ju väldigt, som sagt, gelig och väldigt vattnig. Den är inte speciellt rik. Jag drar upp den hela vägen upp under ögonen eftersom jag sen ska skölja av den. Så gör vi. Nu ska jag låta den här sitta på då. Jag ska låta den sitta på den 15 minuter som vi säger att vi ska göra. Den känns väldigt bra, den är ganska kraftigt parfymerad. Kaja Cosmetics har en line som är mer för sensitive skin. Det är den vita serien med lite rosa text. Om man... det känns väldigt skön på ansiktet. Om man har problem med parfym eller doft eller så. Jag vet att många kommer skrika och säga, varför har hudvårdsprodukter parfym? Men enligt liksom... marknadsstudier så vill den vanliga konsumenten, alltså inte hudvårdsnörden, utan den vanliga konsumenten ha parfym i sin hudvård. Och jag tror inte att det är slumpmässigt att företag gör så, utan det är liksom vad konsumenten vill ha, vad som säljer bäst liksom. Det ger en lyxkänsla och en så här sensorisk grej. Men om vi återgår till masken lite grann så, väldigt gelbaserad. Jag tror inte att det är speciellt mycket fett i den här. Det står ingenting om ingredienser typ som så här, vad heter det? Inga ingredienser som typ cheasmör eller någonting som ska vara väldigt fett på huden. Och som ni ser så försvinner den typ direkt. Alltså jag kan säga det, jag tycker att jag tog ganska mycket. Jag hade säkert kunnat ta lite till, men jag tyckte jag tog ganska mycket och den har typ redan sjunkit in svinmycket. Det ska bli spännande att se hur mycket den har sjunkit in när det är färdigt. Men jag hade föredragit att använda en nattmask, som sagt, lite mindre mängd än vad jag hade nu eller så, och sova med den och sen göra min hudvårdsrutin på morgonen precis som jag brukar. Det är så jag gillar att använda nattmasker. Och jag ser ingenting i ingredienslistan som gör att jag inte skulle kunna göra det. Men det står ingenting om det. Så vi testar väl helt enkelt. 15 minuter, clock me. Och så syns vi strax. Tjena tjena, nu har det gått 15 minuter. Och jag ska säga det, det finns ingenting att tvätta bort. Min hud sa slurp. Alltså jag har inte gjort någonting. Jag satt mig här vid datorn 2 meter bort. Väntade 15, kanske till och med 20 minuter. Nu när jag tittar på kameran. Och alltså, den har typ helt sjunkit in. Läpparna också. Jag vet inte om det är någonting bra eller dåligt. Jag har alltså inte varit och tvättat ansiktet. Och jag tror faktiskt inte att jag gör det. Utan jag klappar in nu det här sista. Som liksom eventuellt ligger på huden. Men jag känner mig så jävla uppplumpad. Kolla lysten. Uppplumpad, återfuktad. Alltså, min hud känns magnifik. Jag är lite röd, men det är för att jag har pillat mig så här nu. Och jag blir röd ganska lätt liksom. Jag blev inte någon mer irriterad eller någonting. Jag tror bara att det var kanske så att jag la olja, du vet, misten direkt på ett torrt, alltså fnasigt ansikte liksom. Så att jag tror inte det var något fel på den. Så jag tar tillbaka min dramatiska entrance. Men alltså den här masken. Oh, I really really like. Om jag fortsätter att bli väldigt återfuktad och plumpad utav den här, I think I'll really like it. Hade jag fått som jag ville nu, då hade jag egentligen lagt serumet och så innan. Jävla skit också. Men nu får det bli över. Det är ändå bara en första intryck. Vi ska ändå bara se hur de känns och hur konsistensen är. Men jag kan säga det direkt att en mask ska man ju ändå se ganska omgående resultat av. Och det tycker jag att jag gör. Jag ser så plumpad och återfuktad ut. Den sjunker in fenomenalt vackert alltså. Alltså sjukt fint verkligen. Vi har ju då... den här lilla rescue balmet förresten sjönk in väldigt väldigt fort och det tycker inte jag är någonting superbra. För att jag åt inte och drack ingenting. Nej, det gjorde jag inte. Jag tänkte om jag liksom hade skrapat bort det, men det har jag inte gjort. När jag lägger på läppbalsam och så, nu är ju det här ett rescue balm och inte ett renodlat läppbalsam. Då vill jag gärna att det ska vara kvar ganska länge. Så att det så, med det sagt, det är nog bara personlig preferens. Jag ser fram emot att testa den här på typ lite sån här med utsatta områden och så. Men I like it, I think. Det här är båda gott. Nu ska vi då prata om rescue serumet. Som ni kanske kommer ihåg, alla brukar bråka. Det är inte rätt. Man håller in lite grann, släpper upp och då har man fått upp lite i pipetten. Jag har haft några serum. Här är inte ett jävla dritt i den. Jag har haft några serum. Jag ska göra det igen. Som, nu så. Jag ska nog ta en till. Några serum där pumparna inte har funkat så bra. Det är bara ett. Tror jag som är helt sönder sen jag fick det. Det här är alltså, men de andra är bara lite, de är lite bråkiga ibland. Och jag tycker typ att, åh vilket rikt och härligt serum. Jag tycker typ att om man har den prisklassen som Kaja har, vilket jag inte skulle kvalificera som dyrt. Jag vet att det där är personlig preferens, men jag äger mycket hudvård som är betydligt dyrare än Kaja. Och jag äger mycket hudvård som är betydligt billigare än Kaja. Och jag tycker att de ligger i ett mellan liksom läge. Oavsett så tycker jag att ska man
ligga i den prisklassen, då måste förpackningarna vara on point, och det tycker inte jag att de är. De är väldigt snygga allihopa och så, men inte on point. Lite rikare serum, det gillar jag. Det märks att det är någonting i den här som är lite liksom lite lite fetare än vad jag skulle säga att gelkrämen är. Den är inte lika vattnig, den har mer av en konsistens på huden som inte bara smälter till ett vatten. Jag kan inte säga någonting om serumet mer än att jag tycker att den känns bra. Jag tycker också, jag vet att jag inte är hudterapeut, men jag vet vad min hud tycker om, och jag tycker att jag kan läsa ingredienslistan ganska bra. Jag ser ingenting i den här som jag ser som ett stort frågetecken eller något negativt liksom så. Det har varit några produkter som jag inte alls förstår från Kaja. Det har varit några som jag älskat. Och det här tror jag kan bli en sjukt bra win. Som sagt, speciellt i kombination med bedtime kollektionen. Alltså det är lite såna här grejer i, som sagt, som parfym och så, som en del kan bli irriterad av. Men ingenting som jag i regel är. Jag vill säga det också att jag tror att det är soja i den här. Jag vet inte om det är rätt typ av soja. Jag bara ser det nu när jag läser. Jag tänker om ni som är, jag har en vän som är jättesojaallergisk. Jag tänker bara så att man tittar på det. Jag vet inte om det här är rätt typ av soja, men jag bara ser ordet soja, så att ni inte får en allergisk reaktion. Supertrevligt serum, I have nothing else to complain about. Jag tar också ögonkrämen nu då. Och den här hörni, jag älskar de här små metallapplikatorerna. De är lätta att hålla rent. Så nice, jag hoppas att den här är rik och god. Jag börjar med att ta ut lite. Jag tar ganska mycket för att jag ska gå och lägga mig. Då gillar jag att marinera under natten. Jag gillar också att använda, nu ska vi se här, ögonkräm kvällstid mer än dagtid. Jag tycker ibland att det kan bli lite mycket för mina stackars ögonlock som jag har eksem på, om jag använder det både morgon och kväll. Så jag brukar göra det på min långa hudvårdsrutin kvällstid, personlig preferens bara. Jag lägger inte heller någonting på locken, det behöver ni inte heller göra. Huden är så himla tunn runt ögonen, så lägg det liksom här på benet. Ser ni nu, nu trycker jag lite hårdare så att ni kanske ser vart det är någonstans. För fukten kommer att vandra. Den här är väldigt tjock och härlig och god. Jag tror inte ni kommer gilla den här under makeup. Jo, kanske en lite mindre mängd, bara liksom en liten blup, blup. Nu tog jag som sagt ganska mycket för att jag vill att det ska återfukta ordentligt. Jag älskar applikatorn. Den är som sagt otroligt lätt att hålla ren, vilket jag tycker är men bra. Plus att den är härlig och kylande och god. Det finns flera märken som har den här typen av metallapplikator, och jag tycker allt det är gött. Så, oj, jag ser så återfuktad och plumpad ut. Hur doftar jag det? Alltså jag doftar ljuvligt. Jag undrar alltså. Första intryck på den här parfymen, det är att det här kan bli min nya favoritparfym ifrån Kaja. Jag kommer faktiskt inte ihåg vilken jag sa i den videon att jag är min favorit. Men nu när jag har använt dem mycket mer, den ljusa flaskan, nu kommer inte ihåg vad den heter ens, som de tog fram med den norska influensen, som jag tyvärr inte heller kommer på namnet på, väldigt bra förklarat, men den ljusaste flaskan, den, jag har nästan gått igenom halva den flaskan, jag tycker den är ljuvlig. Men jag gillar generellt Kajas parfym väldigt mycket, och den här doftar kanske godast av alla. Den har blivit sötare på mig, ännu sötare, så det är en väldigt söt doft. Den är inte duggblommig, eller? Inte ett dugg blommig är väl att ta i. Den doftar lite blomma i botten, men det är inte en blommig doft. Det är en söt doft på mig som slår lite mot blomma. Inte en blommig doft som är söt, om ni förstår skillnaden. Så jag måste säga, jag är så glad att jag köpte hela kittet. Vet ni vad jag bestämmer mig för nu bara för det? Jag slänger i det här lilla, de här två parfymerna i giveaway-lådan som ni kan vinna. Alltså ni kan vinna hela den här kollektionen. Jag slänger i de här två i den eftersom jag redan äger dem, men jag var ju tvungen att köpa för den här lilla busen. Då var den här 15 milliliter, betalade jag så 500 spänn för då. Smart, men en av er blir förhoppningsvis jätteglada. Och det är typ det jag har att säga om den här kollektionen. Jag ska säga spontant så är jag mycket taggad på att testa mer. Mister, vi får se lite. Jag är ju väldigt torr, så jag gillar att använda en oljemist även över makeup. Om ni är en typ av person som gillar typ Pixie Glow Mist, då tror jag att vi kommer att bli vänner och vi kommer in den här. Men vi får se, fan jag är lite klig. Jag undrar om det är misten alltså. Jag får se, jag ska testa lite mer. Men ampullerna ska vi definitivt testa på något vis. Och det här är mitt lilla första intryck på den här lilla
grejerna. Jag kommer testa lilla kajasvampen någonting här framöver. Men jag har testat, eller jag har använt kajasvamp så pass mycket att jag kan säga att det är samma svampmaterial. Jag tänkte säga tyg, men det är det väl inte. Samma svampmaterial som deras tidigare. Which I really, really like. Jag hoppas att ni har gillat den här lilla genomgången på Kaja Cosmetics. Kaja Skin menar jag. Lilla SOS Rescue video. Jag lovar som sagt att samla upp de här efter jul någon gång, efter nyår någon gång. Och se vad jag har tyckt om dem mera. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort då både tävla och prenumerera givetvis. Så syns vi igen i min nästa video.